Sjöafton. Sjöfolksförbundet har ikväll stoppat en holländsk lastbil i Helsingborgs hamn och hindrar den nu från att lämna Sverige. Orsaken är att lastbilen har levererat blöjor till leksaksföretaget Toys R Us som facket har satt i blockad. Lastbilen stoppades först i Limhamn och senare i Helsingborg där de nu står. Genom att leverera blöjor till Toys R Us har föraren brutit den blockad som leksaksföretaget står under. Och som en sympati åt Hjärtelhandels vägrar Sjöfolksförbundets medlemmar att transportera den holländska lastbilen till Danmark. Well, I think that first place they should have informed me better, you know, what was really going on. Han har fått information på tyska av våra strejkvakter att det gäller blockad för Toys R Us. Stod det där också vad som skulle hända honom? Nej, det stod att vi blockerar företaget och blockaden som man ju känner till bland åkare och transportörer över hela Europa. På chaufförens begäran har polisen i Helsingborg idag varit på plats. Men de konstaterade att det var en facklig konflikt som inte polisen kan lägga sig i. I think they got the wrong guy to make a victim of it. Det är inte handel eller åkaren, det är ju Toys R Us som vi slåss mot. Och så Bosnien. Bosnien-serbernas ledare Radovan Karadzic antydde ikväll att fler av de tillfångatagna FN-soldaterna snart kommer att friges. Imorgon kommer besked om de 144 fångarna, sa Karadzic. EUs nya Bosnien-medlare Carl Bildt hade idag i Luxemburg sitt första möte med EUs utrikesminister. Han betonade att den första punkten på dagordningen är just frigivningen av FN-gisslan. En hjälpkonvoj från FN kom idag till Senica i Bosnien. Konvojen som består av tyska och danska förare ska imorgon fortsätta till Sarajevo där hjälpbehovet blir allt mer desperat. Halva lasten ska gå till serberna. Om konvojen når fram så blir det den första hjälpsändningen till Sarajevo på en månad. I det amerikanska försvarskvarteret Pentagon hölls idag den officiella mottagningsceremonin för den räddade F-16-piloten Scott O'Grady som höll sig gömd i skogen i 6 dagar i norra Bosnien sedan hans plan skjutits ner av serberna. USAs högsta militära ledning liksom presidenten Bill Clinton deltog i ceremonin för USAs senaste hjälte. Finansminister Göran Persson presenterar idag regeringens så kallade konvergensprogram som ska visa hur Sverige ska klara EUs krav för medlemskap i en valutaunion. Enligt Göran Persson krävs det ytterligare 16 miljarder kronor i budgetförstärkningar och om det sparmålet genomförs så räknar han med att Sverige klarar kraven. Centern, KDS och Miljöpartiet stöder programmet. Hela SAS flygtrafik lamslogs idag igen sedan förhandlingarna mellan piloterna och företaget brutit samman. Över 50 000 passagerare drabbades. I övermorgon på onsdag händer samma sak igen om inte parterna hinner komma överens. Och nu gror missnöjet bland andra yrkesgrupper inom flyget med vad de anser är en lyxstrejk. Om det är någon yrkesgrupp som borde ha råd att själva flyga i första klass så är det SAS-piloterna. Villkoren för kaptenerna är guldkantade. Per månad i genomsnitt 58 000 i lön och upp till 8 000 i traktamenten. Och de jobbar högst hälften så mycket som vanliga löntagare. Precis som i övriga Europa. Och det illustrerar också just den här branschens speciella situation. Det är en nyckelgrupp, det går inte att flyga utan piloter. En konflikt får direkt konsekvens för tredje man. Det har länge varit en bristvara. Och alltså så går det då att har man en position som gör att det går att förhandla fram lite speciella villkor. Det var minst sagt dött idag på Karlstad flygplats. För markpersonalen fanns inte mycket att göra utöver att boka om resor och reta upp sig på pilotstrejken. Som markanställd så tycker vi att det är lite grann av en lyxstrejk. Vi har inte särskilt mycket förståelse för det egentligen. Björn Dahlström tjänar 13 500 kronor i månaden efter 10 års anställning på SAS. Det är en knapp fjärdedel av vad de svenska flygkaptenerna har i genomsnittslön. En lön som piloterna nu strejkar för att höja med 6%. Men det är markpersonalen som får ta emot flygkundernas vrede över att planen står still. Det är vi som finns på marken som får ta hand om alla passagerare som då inte kommer med. Boka om. Det är dagligdags att folk skäller ut oss efter noter i stort sett eftersom det är mycket. Folk blir besvikna, man kommer inte fram dit man ska.
Idag inleddes rättegången mot den nu 69-årige svensk som greps i Thailand för 2 år sedan misstänkt för att ha utnyttjat en ung thailändsk pojke sexuellt. Mannen riskerar 4 års fängelse och domen väntas bli vägledande för omvärlden. Han ser ut som vilken svensk pensionär som helst, men det är han som sedan 2 år tillbaka är pedofilen, sexturisten från Sverige som greps på bar gärning på ett hotellrum tillsammans med en 13-årig pojke. Idag möttes de båda i rätten. Den åtalade är samlad och behärskad när åklagaren inleder förhören med honom. Är du intresserad av småpojkar? Sexuellt? Det beror på vad du menar med småpojkar. Jag har tidigare inför polisen sagt att jag har ett intresse för äldre tonåringar. Ja, menar du att detsamma gäller idag, att det är just äldre tonåringar som är sexuellt intressanta? Jag vill inte överdriva det sexuella i frågan. Jag tycker att de är kul på något sätt. Alltså, de är ofta väldigt glada och går påaktiga och jag tycker det är kul att bjuda dem på mat, bland annat. Den åtalade hävdar att han inte visste att pojken var minderårig, men erkänner utan omsvep att unga pojkar är lockande. Det här är första gången en sexturist kan åtalas och ställas inför rätta. Ja, det betyder oerhört mycket, alltså både nationellt och internationellt. Först nationellt så är det en markering till svenska medborgare att en markering att nu åker ni inte längre till Sydostasien och utnyttjar barn. Därför gör ni det och inte straffas där så kommer ni straffas här hemma. Stockholmspolisen har gjort ett av sina största amfetaminbeslag hittills. Det handlar om 20 kilo amfetamin som har tillverkats i Polen. Narkotika värt miljontals kronor på marknaden. 3 män med utländsk härkomst har häktats. Männen ingår i en liga som polisen har kommit på spåren under det senaste året. Sammanlagt har ett 10-tal personer häktats eller dömts och cirka 55 kilo amfetamin har beslagtagits. Men polisen tror ändå inte att det här får någon varaktig effekt på tillgången av amfetamin i Stockholm. Världens främsta rymdspecialister är just nu samlade i Stockholm för en sommarskola kallad Internationella rymduniversitetet. I år är det Tekniska högskolan i Stockholm som står värd. Pampigt värre var det när studenter från 28 länder tågade in för invigningsceremoni. De är handplockade, särskilt framgångsrika inom sina respektive fack. Rymduniversitetet är tvärvetenskapligt, så här deltar allt från ingenjörer och läkare till jurister. Om 15-20 år är det de som leder utvecklingen i rymden, tror man. The people that will graduate from this summer school here in Stockholm will be part of the people that will design the space activity of those years. They will be the one that will decide what should be done in space, what will be the priorities in space activity of the world. Att invigningen skedde i en miljö där regalskeppet Vasa väl mer representerar teknisk katastrof än framgångsrik utveckling avskräckte inte entusiasterna bakom rymduniversitetet. Stockholm has been a very for the size of the country, it has done tremendously well. It has taken a leadership role in small satellites and small launchers through Saab and through Volvo and through many of the corporations here and has done a fantastic job. Och nu är vi framme vid vädret. Dagens moln och regnområde över södra Sverige försvagas och drar imorgon bort över Finland. Och innan ett nytt hinner fram senare på dagen så blir det i Götaland och Svealand i stort sett uppehåll imorgon och lite varierande molnighet med solglimtar. I norra Sverige fortsatt övervägande vackert väder. Dagstemperaturen kommer att ligga mellan 15 och 20 grader för de allra flesta håll i landet, lite lägre i fjällen. Och vindarna nord eller nordost kommer att öka senare på dagen i Östersjöområdet och i kustområdena närmast Östersjön. Och med det sätter vi punkt för en rapport idag och kväll.